Trikyuta, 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 Trikyuta.
Tomila. Go!
Patrick Bottmålet. Flippa, tryck bort dem. Tryck bort dem, Flippa. Nu upp nu! Jaja, fortsätt inåt. Målet! In i fyra då! Sju! Jaja. Bra Rebecka. Nu då tjejer! Nu, kör! Kom med på snabbt nu tjejer! Upp då! Upp! Kom på målet Flippa! Kom på målet Flippa! Ja. Bra Milan. Nu då. Skott. Ja. På. Bra Rebecka!